Idag så gör ni jag och några vänner en helt ny server. What the hell? Denna servern använder sig av Create Modet. Detta modet kan man göra så sjukt coola saker som automatiska maskiner och tåg till exempel. Detta modet var sjukt roligt att spela, och gillar ni det också så får ni gärna ge en like på denna videon och prenumerera för mer videos. Nu är det Jocke, what up dude? What up dude? Ska vi kapsa iväg? Aj, jag dör ju! Bad chest. Wow. Okej, okay, gå inte pvp mot skallet. Lag, vad händer nu? Okej, okay, jag behöver mat. Jocke, ge mig mat. Oj, det var en... Jävlar. Jag inte se någonting. Nej, Jocke, kolla på den här. Det är typ en köttätande grävling här. What? What? Vad fan är det för något? En raccoon. What? Ja, den är jäveln. Vad gör du? Kan man få dem här som pets? Kan man få dem som pets? Good one. Får du inte? Tryck vänsterklick. Nej. Högerklick. No! Nej! Jävlar vad en lagg. Jag lät den lagga till någon annan. Den är död. Och jävlar, kolla den här. Vem slår först? Ja, du får. Jag slår ungen så de blir arga. Typ bison också eller någonting. Oh, jag är topp. Det kommer. Det är typ alla kommer mot dig just nu. Är de fortfarande efter? Jag kan inte kolla bak. Ja. Jag tror att vi är vid vatten och Atlantet typ, men ändå så. Hallå. Oh shit. Jäklar. Kraftan, hej. Tjena, tjena. Hallå. Oh my god, kolla hur många det är. Jävlar, välkommen till våran humla bonad. Ja, ja, tack, tack. Främlingar, identifiera er. Vi har yxa. Någonstans. Jag har zinkspade, har jag. Det är den jag har. Jag har bara en morot. Eller nej, det är en orion. Jag kan inte ta det. Wow! Shit! What the hell? Vi kan ha fått med oss lite... Vadå, är det ni som var med i det här? Du kommer att vandalisera våran bilar. Du får nog fråga Jakob. Oj! What the hell? Jakob, vad har du gjort? Här, hjälp upp snabbt. Vi var en fredlig bona där. Man skyttar, man hukar, man skyttar. Går det snabbare? Typiskt bonsängel. Han blev lite nyfiken, så han slog en sån och då fick han hela den armén med sig. What the hell? Vi har också haft ett problem faktiskt. Vi har vår maxmix här, slog en schimpans en gång. Då fick han hela gänget av schimpanser efter sig. Jag orkade inte mer, så jag bara gav upp liksom, så det... Nej då. Du, nu ja. Håller de på att grilla våra spisar och grejer. Nej. Du bor ju inte här. Hade inte du kunnat slå på en sån och sen springa här för livet? jag tänkte så här att nu är de här, detta är deras problem. Vi hörs. Vadå? Jag såg inte dem på hur länge som helst. Och så kom de helt random. Det var så perfekt timing också. Att vi kommer dit som på besök och så bara får vi med oss. Och nu är det deras problem. Ska vi bosätta oss här någonstans i närheten eller? Det här biomet är ju fan sämst. Men... Ja, men alltså, vi kan gå bort en liten bit. Jag tror att Andesite är rätt värdefullt, så ta så mycket som ni kan. Okej. Okay. Hästen. Är det någon som behöver kött? Jag har rått kött på mig. Här, ta en riktig biff här. Vänta här. Så går det. Va? Här, ta den. Här, ta den. Ta den. Detta är ändå sagt, va? Vad har vi nyss? Raccoon. Okej, bra. Jonkar allt här. Här är ju lådor. Så någon borde vara någon borde vara här nätten. Oj, kolla här. Han är bara rik. Diamanter redan. Oh. Är detta en riktig... Jag såg någon spela här någonstans. Ja, det är Ville Olof. Det kanske är ett bra ställe. Ja. Ja, nog var ganska bra på. Det är inte långt ifrån till Marcus ställe heller också, så vi kan gå och jonka lite teknologi. Idéer. Hota med fucking stora tjurarna.
Det är det vi ska vara på den här sammen. Dessa maffia som skickar tjurar på dem. Då gör jag nog fan jag. Vi skickar massa. Marcus, du har inte gett oss teknologi. Eller? Vi får snart skicka tjurarna på dig. Jag skickar ett jättelångt tåg med massa, typ 100 tjurar i. Bra. Ja, ska vi testa och köra dem? Ja. Man kanske kan göra någonting här under i den här grottan också. Kan knappt hitta trä överhuvudtaget. Som det är bara sån här. Ja. Yeah. Det är bara buskar, typ ett trä varje. Ja. Det är så lite att ta. Okay. Vänta, det är någon där uppe på kullen. Va? Är någon där uppe nu? Tror du det? Ja, det såg ut som att det var någon där uppe. Tjena. Nej. Hej. Vad gör ni här? Ja, vi kollar efter något ställe att bygga på. Fräsigt. Ja, vi funderar på om vi ska bygga här bakom. Ja, ja, det är riktigt fin så här biom och terräng här. Ja. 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 Är det här du hade tänkt att bygga in på oss? Ja, jag hade tänkt vara typ här på toppen och sen se ut för gläntan där borta. Mm. Det är väl... Jag tror det är så högt upp. Marcus bor väl typ någonstans här borta, va? Om jag minns rätt. Ja, okej. Okay. Bra veta, bra veta. Jag drar gärna. Ja. Jag drar gärna, så låter du dra. Nej, jag drar igen. Ja, jag tyckte jag drar gärna. Dra till hans bas och så bara... Jag sätter ut lite sapping så här, kan vi börja lite där, va? Annars får det bli dirt hus. Jag har 8 wood. Säng. Bort med blomman. Ja, Fredrik, kom hit nu. Jag sätter mig på din kudde. Nej. Jag sitter och skiter på min kudde du. Ja, det är det. Fan. Jag måste tvätta den. Så, ni måste sova igen nu. Inga fiser i sängen. Alltså jag tror så här att hade den här servern varit lite mer stabilare hade jag faktiskt typ spelat in själv. Men... Ja, det är jobbigt att spela faktiskt om jag ska ta det. Ja. Men det kanske är lättare efter några dagar bara rena kan. Jag bara imorgon tror jag. Fredrik. Ja. Det är väl... Kan vi få bo hos dig? Nej. Det är min låda. Nej, nu är det min låda. Jag ska sätta en sign. Så Jakobs. Spinner ner på honom. Va? Va? Nej, jag vill, va? Vadå gör jag? Här trycker han ju ner några... Ja. Han skapar såna här casings med koppar och trä där. Är det här han har sin vatten? Det är flera stycken. Han har flera stycken, ja. Mm, just det. Okej, har vi... har vi snart tillräckligt med information? Time to run! Jag håller koll på honom. Men nu har vi fått informationen om hur långt han har kommit. Ja. Block of iron. Jag kommer inte ihåg någonting hur man byggde det som de hade byggt. Nej, det ja, får vi... Jag kan detta. Det var någon burner och skit och mix. Ja. Det är det vi ska crafta, men... whisk, vad fan är det för något? Iron sheet. Vi behöver pressa en massa iron sheet. Man lägger alla 5 här. Mm. Då pressar den väl ihop dem. Vi skulle behöva ha en till water... Nej, sätt en crank bara. Ja, exakt. En crank här när jag dubblar speeden liksom. Okay. Gör en crank. Okej. Okay. Okej. Hand crank. Clank. Okej, okay, jag vet hur man gör. Jag behöver planks. Plank och en alloy bara. Vänta, va? Den pressas ju ingenting. Är det färdigt då? Ja, det var färdigt var det. Okej, okay, men vi testar pressa en sån här då. Ja. Kör! Vi tar av din mat och... Ja, precis. Men det funkar i alla fall. Ja. Nice. Hade du de andra iron sheet? Ja. Nej. Tackar.
Så då har vi den. En sån har jag redan gjort. Blank. Ja, men den är ju. Det är bara så. Ja. Och där har vi mixen. Nice. Nu behöver vi de andra två sakerna. Vad var det till mixen då? Det var väl typ någon grej. Burner va? Eller vad fan var det? Det var väl typ någon grej som. Så som en cauldron fast ingen cauldron. Mixer Basin heter den. Den gör man. Ja, men den är också enkel. Den är easy. Så. Och så behöver vi casings och mechanical. Eller ja, det behöver man säkert inte. Nej, vad var det? En sett casing här, ja, men den kan jag fick. Den har jag redan. Så då är det liksom, om vi går upp här. Så casing. Base, eller exakt. Sen bara, så måste bygga upp först. Ja. Och så den behöver ju poweras också. Ja, just det. Så vi borde jag koppla ihop den med. Ska vi ta, vi gör så här. Och så tar vi shafts, antar jag. Ja. Eller. Den nu kopplade den fel, tror jag, eller va? Hur ska du den måste ju ha till hjul. Alltså, du måste ju ha ett kugghjul också, va? Så att den snurrar. Okej, okay, hur. Antar att det är bara cogwheel då, eller? Ja, jag vet inte om, om det är vad som är bäst, stort eller litet. Det vet jag inte. Testat lite först. Och sen så sätter man då den bredvid så då, eller? Ja, eller, så där borde det ju vara. För den måste väl först måste ju ha till kugghjul för att den ska bli sned. Alltså, för jag tänker liksom så här att om man tar ett kugghjul och sen så ett snett kugghjul så att det blir åt det hållet. Om man kunde på något sätt connecta. Mm, det är ju så man brukar göra. Ja. Eller rent logiskt. Frågan är bara hur man gör det exakt. Om det är två stora man behöver. Så om vi tar bort den. Och så lägger vi den så. Jag behöver block. Så. Ja, exakt. Varför kan jag inte sätta den därför? Nej, den är för stor. Okej, om vi testar då och gör så här då. Det går inte ens med en liten. Om vi gör så här då. Nu vi får bygga om detta sen. När. Nej, men du, alltså, då kan du ju lika gärna bara dra bara såna här. Alltså. Eller vänta, nej det går inte. Nej, för. Jag ska testa det först bara. Så. Nu ska vi bara. Så kan vi inte ha det. Nu ska vi bara koppla ihop det här på något sätt så att det ser. Det måste ju gå på marken, det kan inte flyga i luften. Ja, men vi. Eller måste jag. Ja, så kanske. Och sen så. Ja, du är kugel. Ett litet då, ja. Jag ska flytta på det. Så va? Så ja. Hej, titta. Kolla, vi kan ju om vi lite, tänker lite. Ja, ja. Slå ihop våra dumma hjärnor. Men den här behöver nog inte ha här nere, va? Nej, det behöver bara en. Så. Det här är också något kul. Kolla, om du kollar på den här då. Ja. Och sök på. Den här mechanical mixern. Håller du in det, vad du är. Mechanical. Mixer. Oj. Ja. Ser du att den här basinen, att den har en, liksom, en grej som skjuter ut saker. Den för oss, om du snikar här nu, så är den under. Måste vi placera ut på, om vi sätter ut den så, sen så trycker du mot blocket då. Mm. Hur jag än gör liksom. Speed requirement. Oh, den är för långsam. Ja, men då får vi göra till vattenhjul då. Hur man gör det här nu igen? Water. Jag gillar att vi gör massa maskiner som vi inte har en aning om vi ska använda till. Shit, vad water wheels ni har.
Ja, den behövde min speed. Det ska inte hjälpa. Det kommer inte hjälpa. Bara för att ni sätter fler. De roterar ju inte snabbare. Ni måste ha vattnet som faller från höger. Det kanske drar fler maskiner, men snabbare tror jag inte det går. Ni måste ju få hjulet att snurra snabbare för att det ska bli snabbare. Så det måste ju vara att vattnet faller från höger, antar jag. Om vi testar... 128. Om vi testar och sätter... Om vi testar höjer och ser om det blir högre. Mm. Ja, precis. Jag fick en fisk. Går du med din? Nej. En annan grej man kan ju göra det är om ni sätter vattenblocket så det rinner över hela hjulet. Kanske ger mer. Ja, det kan jag också testa. Jo, det... Jo, den där. Den går snabbare. Ja. Precis. Jag får gärna gå det snabbare om vi höjer upp det. Så. Ja, just det. Nej. Men 48 just nu. Mm. Det får nästan bli en snokare på stämsigt igen. Vad i helvete händer här alltså? Oj jävlar, han ska mycket... Nej, ja, 128 är slutet här. Ja, men han smärkt det visst. Nej. Varför går den här så mycket snabbare? Han säger 128 här. Ja. Men är det någonting med den här saken här? Eller? För den snurrar ju tillsammans med det hjulet som snurrar det också. Vad är detta för sak? Det står ju en millstone längst upp. Ja. Jag fokuserar för mycket på kinetic static. Den grindar typ mjöl. Han kommer. Tjena. Vi får prata igen. Vi sitter fast lite i hur man bygger maskiner, så vi tänkte att vi... så ni kommer lite och snilta. Nej. Vilka jäklar. Nej, det vet jag inte. Sitter ni och kollar? Hej då. Ja, vad är det du behöver hjälp med? Våran sån här maskin, det går för långsamt. Alltså den har inte tillräckligt med speed. Men då kan ni sätta ett så här stort gear till ett litet gear. Då får ni mer speed. Okej, alltså det är typ så vi har gjort nästan. Om ni behöver ännu mer speed kan ni ju köra, till exempel här, om jag hade haft ett stort gear där uppe till ett litet gear igen, då hade du fått ännu mer speed. Okej. Däremot vet jag att... Jag har inte till och med gears. Däremot så kanske vi inte har testat att sätta... Att jag nästan glömt bort hur vi har byggt redan. Ja, bra fråga alltså. Men det kan vara att vi... Vänta, hur har vi byggt den igen? Det går så... Men vi har inte en stor och liten brevåren, då har vi inte. Hur mycket kraft har du från de här? Jag har 4 hjul på alla, jag tror alla går... Ja, du ser det från 256. Jag tror inte vi får 256, va? Robin. Ni får 100 någonting, 120 någonting. Men jag fattar inte hur han kan gå från 128. Okej, om vi tar en... Eller heter den behåller farten, okej, nej, om inte. Vi kan stor kog på den om det går. Ja. Sen kör vi en liten på den. Du ser att den är snabbare än den andra. Ja. Och sen om vi lägger en liten på den, en stor på den, då ser jag att den snabba, eller den är ännu snabbare nu. Okej. Okay. Sen kan vi ha en liten på den. Ja, sen kan vi ha en liten på den igen. Hjälp. Och kör en stor på den, så att den är skitsnabb. Så om problemet är att snabbheten och inte stressen, då borde ni kunna göra så här. Okej. Okay. Bara kanske en gång, alltså ni behöver nog inte ha den så här jävla snabb, men nej. Förstå principen liksom. Ja. Okej, men vi får testa detta då. Ja, gör det. Ja. Om maskinen inte stänger av sig, då borde det inte vara att det är för mycket stress. Liksom. Okej. Mm. Yes, ja, tack så mycket. Tack så mycket. Den där ser ju att gå snabbare, eller hur? Ja. Nu är bara frågan hur vi vrider den sen då, så att den går in i den. Vi behöver ett till stort då, antar jag. Frågan om vi måste flytta på maskinerna bara. Att vi ska kunna få plats med ett stort hjul också. Så, sen ska den bara på något sätt komma upp till den där ju. Räcker det att göra så? Men det är fortfarande bara 96. Där tappar ni speeden. Vänta, nu hörde jag. Hej! Hallå? Nu får vi hjälp.
Tja. Hallå. Hur går det? Får ändå inte det funkar. Och hjälp. Jag, jag kan få öppna din ryggsäck. Men kolla på de här waterhjulen här. Ja. Vad är det vi är fel för? Vi får bara 192 här. Ja, den rinner inte under till. Den rinner ner istället för under. Aha, så den ni har ju två block här som på undersidan som ni hade kunnat täcka med vatten. Ja. Okej, så vänta. Så om ni lägger blocken där i vattenstrålen så kommer det. Är bara block. Varför gör du så här mål till det? Så va? Nu, nu är den 250. Ja, jag gör det. Fan också. Ta min mallet här. Det var så vi har fint, tycker jag. Ja, men du... Nu är den uppe i det. Det är en fin design alltså. Ja, det fixar vi sen. Vi måste få den att funka först. Nu ska vi bara koppla ihop allting igen. Så, nu. Mm-hmm. Och så ska vi ha den här... här också. Ja. Så. Nu är det back to normal. Nu ska vi bara designa det också. Förlåt. Men ni löste det. Ja. Vi... Hello. Vi har tillåtelse att gå och lägga oss nu. Ja, det har vi verkligen. Ni sover, va? Ja, jag ska ha möte i morgon klockan 11. Ripp.